kan jag vinna den tävlingen? Det är du som har riggat den. Ja, du kan vinna den. Är det säkert? Ja, jag tror faktiskt att du kommer vinna den till och med. Definitionen av en året runt bil. Den är helt underbar. Du ska åka hundspann. Jag förstår. Nej, du ska inte bara åka hundspann. Du ska köra hundspann. Navigera hem. Ja. Vänster då, det är ha. Ha! Och där Och jag måste köra allt det här. Ja, jävlar, han drog. Det här kommer gå bra alltså. Ja, vi leder. Jävlar, de genar. Åh, vilka fulingar. Jag tänker lite på Alrik alltså. Jag tror inte han är 100% bekväm med den här hundsläden. Man kan inte stoppa dem. Nej. Inte fan hette det Kläppen dit jag skulle. Höger här. Undrar vad det här. Det måste vara dem. Det måste vara dem. Välkomna ska ni vara till en liten special edition av Förnuft och känsla, eller hur? Vinterspecial. Och Vinterspecial. Alltså vintern, vad ska man göra då? Jag skulle vilja inleda så här. Ja. I Facebook och sociala medier fylls till bredden med foton på människor som har ställt in sina ögon. Radiotystnad. Vi spelar in ett tv-program. Tack. En speciell gäst som vi har pratat om mycket i programmet. Ja. Men vi ska inte inleda så. För gästen är... Ja, det är en fin gäst, men det vi gör idag är något väldigt speciellt. Ja, det är det. Vi utbildar människor i hur man ska använda sin sportbil. Ja. Alldeles för många bilder på Facebook, Instagram och så vidare nu. Nu har vi ställt in älsklingen i garaget och tar ut den lagom till våren. Bla, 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 bla. Jag blir tokig. De missar så mycket. Ja. De missar så mycket upplevelser. Absolut. Och vi ska nu lära dem med hjälp av en fantastisk hjälpreda. Vår drömbil har vi pratat om många gånger. Ja, vi har faktiskt pratat om den här hur mycket som helst. Vilken bil vill vi åka med på långresa? Ja. Och det är den här. Ja. För den är ju elegant, snygg, Ja. snabb, extremt komfortabel. Och Sportig. inte bara det, vi tog cab-versionen för att vara lite märkvärdigare ändå. Så välkomna till Bentley Continental GTC. Ja. Vi tog den förnuftiga versionen också med V8. Med V8. Ja. Inte finns en V12 också om man vill vara lite Fy extravagant. fan vad jag sitter bra i den här bilen. Och jag har värme här. Du har lite värme där Ja, också. jag har värme på sidan här. Och så jättemycket värme i nacken. Men seriöst, är det inte så, Ulrik, att alldeles för många... Eller jag är ju en sån som alltid använder mina bilar året runt. Just det. Den sista roliga bilen jag hade på vintern var ju min Ferrari FF. Med vinterdäck, jag åkte och hämtade gran i den. Jag åkte den hela tiden. Monterade in en motorvärmare i den gjorde jag. Funkar hur bra som helst. Ja, men det var väl så för kanske 20-30 år sedan. Då funkar inte sportbilarna. Nej. För då var de så här köra konstiga saker som inte liksom tålde det här. Men nu är de som vilken bil som helst. Ja, precis. De tål ju det här lika bra som vilken Dacia som helst. Exakt, och bilen blir ju inte dålig bara för att den är sportig. Jag har ju haft Bentleys på vintern tidigare också. Både en sån här och en Flying Spur. Sväng vänster. Sådär ja, vi ska svänga vänster här i... Vi ska svänga vänster. Och sen så cabriolet, varför köper man en cab om man inte vill ta bort taket? Exakt. De här nya cabbarna Och cabbarna är så jävla funkar ju fina. hur bra som helst. Ja. Och de funkar hur bra som helst året runt. Ja. Och det finns så många balla... Man kan tänka, ja men jag har en bakhjulsdriven. Ja, vet du vad, det funkar. Ja. Det är en jävla massa bilar som är bakhjulsdrivna. Alltså, Din pappas Volvo 145 var också bakhjulsdriven. Ja, och det är kul och som den helst. hade inte 900 stödsystem och hjälpte nej, dig. ingen ESP, Nej, ingen ABS, så att liksom, det är ingenting. inga problem. Nej, Och bilarna tål det. de rostar ju inte för att man använder den. Nej! Alltså, nej. De mår faktiskt bättre. Allt gummi mår mycket bättre om det används. Ja. Bilar som står och torkar, de förstörs. Ja.
Enda små, du vet, det är så här små grejer som gör att det kan vara irriterande. Att så här, lister som fryser fast och... Ja. Men skit i det, det gör det ju på vilken bil som helst. Ja, men de är precis lika bra som alla andra bilar. Använd era bilar Njut av livet. är vårat budskap. Jag tycker alldeles för många underutnyttjar sina bilar. Ja, det kanske är det dyraste de har förutom huset. Så ställer man undan det. Det de älskar mest också kanske. Ja, det de älskar mest. Av prylar i alla fall. Och så just det här, du vet, det här snacket. Ja, men du vet, då är det mycket roligare att åka till våren. Ska man då göra så när man är ihop med sin fantastiskt vackra fru? Att man säger så här, nej, nu är det oktober, nu blir det separata sovrum. Fram till någon gång i april. Sen, och det är bara för att jag ska kunna njuta av det ordentligt i april då? Sen. Ja, vi stänger av livet en stund, först ett halvår. Jävla dumheter. Ja, det är dumt. Det är sorgligt, men det är sant. Men jag tror det är många som kanske förköper sig på sina bilar och så vågar de inte använda den för de tror att de kommer gå ner i värdet så mycket. Och det är inte bra. Nej, det är inte bra. Nej, man ska köpa det man har råd med. Ja. Så är det. Du, vad är det för bil vi sitter i? Bentley, om du ska ta lite detaljer. Continental GTC V8 4 liter 550 hästar. Fy fan vad mjukt och fint. Laddad med utrustning. Värme i nackstöden, värme överallt i sidorna. Här har jag värme. 318 km i timmen kan man köra om man har en autobahn. Man har jättefort. Vi ska vi inte köra idag, nej, eller? Det ska vi verkligen köra. Ja, vem vet? Ja, hittar vi en is så ska vi slå isrekord. Bentley har, tror jag, ett rekord på is. Ja, faktiskt. de har ett rekord. Ja, så det var väl en däcktillverkare, tror jag, som gjorde någon... Med Bentley? Med en Bentley. Ja, just det. Det kan vi hitta men de hade en fruktansvärd raksträcka. Ja. Jag har ju kört väldigt fort på is. Jag var ju uppe på ett sånt här event när jag hade min Nissan GTR. Då körde jag 278 km i timmen på is. Fy fan vad läskigt det var. Men Modest Man, alltså, jag tror att det är bra att man... kontrasterna. Men samtidigt, vadå Modest Man? Ja, kan man hålla med om det? Det var referensen till Rolls-Royce som var för liksom riktigt... Men jag tycker det är en enorm skillnad. Om man slappnar av lite grann kan man köra en Bentley och tycka att man kan använda den lite hårdare kanske. Många jämför ju Rolls-Royce och Bentley. Ja, men det jag tycker inte man ska göra det. För jag tycker att det är två jävligt skilda saker. Det är helt olika saker. Det är lika stor skillnad som... Ja, det finns egentligen inga likheter förutom att de är brittiska båda två. Och att de har en liknande design på vissa bilar. Men det är inte, det är så, alltså känslan när du sitter i en eller liksom när man... Jag tror inte att många väljer mellan Bentley och Rolls-Royce. Ja, vi har en granne som... Jag tror det är många mer som väljer mellan Lamborghini och Ferrari till exempel. Än vad som väljer mellan Bentley och Rolls-Royce. Så det är olika smak också där. Ferrari och Lambo är samma olika smak. Bentley är så mycket sportigare än Rolls. Absolut. Om man känner den här... Det är så mustigt. Alltså mjuka. Vi körde väl, det är samma motor som i Bentaygan. Bentaygan, ja. Ja. Och den var ju nice. Det gick ju som fan i den där jättestora jeepen. Ja. Det man lär sig efter ett tag när man kör cab på vintern med uppvärmd ratt, det är att man ska inte sitta och gestikulera för mycket för att då förfryser handen. För det är ganska kallt ute. Det är minusgrader idag. Ja, det är det. Ja. Och man känner det när man inte så att säga sitter som man ska. Men den här bilen har värme i säten, den har värme i ratten, den har värme i sidostödet, den har värme i nacken. Den har värme överallt. Ja. Definitionen av en året runt bil. 4 hjul. 4 hjul, exakt. Mer än så behöver man inte. Eller hur? Har du 4 hjul så har du så räcker. Alltså en bra chaufför. Eller en chaufför i alla fall. Som gillar bilen. Ja. Så det finns bagageutrymme måste man ha, va? Det jag måste säga om den här, bara för att ha sagt det, är att det är ett sånt lyft ifrån den gamla modellen. Ja, det är det faktiskt. Alltså det är en helt ny bil. Den borde nästan ha ett nytt namn, så stor skillnad är det tycker jag. Jag tycker den är så jävla snygg. Den är fin. Alltså, bagageutrymmet är inte jättestort, kan vi se. Men det finns en sån här vindavvisare här. Den skulle jag sätta på. Om vi åker hem så sätter vi på den. När vi ska åka långt, ja. Yep. Ja, men det kan vi göra. Det gör vi. Vad säger du om det här då? Jag tycker det är toppen. Ja, alltså det är härligt. Det är snö och det plogas och det körs. Och, alltså... Det kan vara så att där parkeringsfunktionen inte är 100% just nu då, men... Ja, härlig stor grill. Den är muskulös den här bilen. Den är brummig. Ja, och den är tyst och skön att åka i. Den är underbar. Varför ställa... Du är kär. Ja, men varför ställa den här åt sidan halva året? Nej,
Förarmiljön på den här, om man startar den. Det tycker jag. Vi känner igen den från Flying Spur. Det där är läckert, att den kan Det snurra. här är en av de ballaste funktionerna som finns. Jag tror att de Bentley Du kan välja mellan det klassiska, kompass och grejer och det moderna sen och så det... kan du välja den där igen. Så. Ja, finns det inte en tredje version? Nej, det tredje finns inte på den här då kanske. Den fanns På Flying Flying Spur. Spur. Ja, men det behövs inte. Den är helt underbar. Man sitter med cabben nere och mår jävligt bra fast det är vinter. Man kan kabba upp och ner vid 50 km/h. Kan man? Yes, man kan köra. Det är bra faktiskt. Ja, det är man kan, bra. om det kommer ut regn och du har kört, smiska på där och sen kommer regnet att stanna vid rödljuset så kan du faktiskt, innan du Ja, det stannat. är underbar. Ratten tycker jag är trevlig. Den är lagom stor. Ja. Den är sportig, ratten. Ja. Mm. Alldeles superfin. Alltså, trivs man inte här så trivs man inte med sig själv och livet. Nej, där sa du någonting. Va? Faktiskt. Jag tycker den är helt underbar. Jag tycker att, som sagt, ställa den här åt sidan ett halvår i stöten, det är att häda. Använd grejerna, säger jag. Vad är definitionen på sportbil? Definitionen på en sportbil är att... Att man kan ha kul bakom ratten. Sådär ja! Vilken ja. såg du? Vad jag linade kurvan perfekt där! Så jävla Det blir snyggt hjälp. alltså! Det här är en bankning här. Här är en bankning, nu ska vi se. ÖSV snö. ÖSV snö. Wow, sådär ja! Bra, man ska inte ha rutan uppe för då får man in snö i kupén. Det är härligt. Här är en uppförsbacke, då får man stå på lite. Och här finns en kurva. Då får man... inte stå på. Fan, fint det här var. Ja, det här var lite mysigt var det faktiskt. Sportbil nu då? Ja. Ja, berätta. Ja, vad sa du? Förlåt. Sådär ja. Ja. Vilken rattvirtuos. Va? Underbart. Sådär ja. Nu börjar de här hornen växa nu. Det känns som att man kör i 600 blås, men vi är väl uppe kanske i 40. Ja. Sådär ja. Så har den ju såna här fina krängningshämmare som gör att den ska hålla sig väldigt, väldigt stabil i kurvorna. Känner du det? Där fick jag fotografen, Och tror där jag. fick jag snö in i bilen, det är bra. Vi ska göra en tävling. Jag har ju sagt det. Ja, motor mot någonting annat som kanske inte är motor. Kan jag vinna den tävlingen? Det är du som har riggat den. Ja, du kan vinna den. Är du säker? Ja, jag tror faktiskt att du kommer vinna den till och med. Men jag vet inte. Men vi kommer ha kul. Okej. Och du kommer inte släppa ut något koldioxid överhuvudtaget. Säkert? Ja, det är helt Okej. säkert. Ja. Vill du gå och kolla? Ja, jag vill! Jag ser vad det är. Jag ser. Du borde höra och se. 7. Ja. 7 hundkrafter. Du ska åka hundspann. Jag förstår. Nej, du ska inte bara åka hundspann, du ska köra hundspann. Hur gasar man då? Hur man gasar? Jag vet inte, men det finns en kille som ska hjälpa dig med allt det här. Jag tänker mig, vet du vad? Jag har mycket längre hem. Jag har förberett lite. Ja. Nej, du kommer åka en kortare väg hem. Vi har redan snackat ihop oss. Jag kör du kommer åka genom fält. Exakt. Ja. Du kör rakt över fjället och jag kör vanliga vägen Jag kör tillbaka. offroad. Vad kan jag ha? 5-6 mil hem. Okej. Och du har 1 mil kanske. Då tar jag det. Så att det finns en chans att du klarar det. Jag har ingen aning. En mil tar jag ju. Det här är inte en sån här superstageat regisserat, utan vi får se hur fan det här går. Men det kommer bli roligt. Och du får köra hundspann och du släpper inte ut någon koldioxid. Och din miljöprofil hålls intakt. Ja, hur som helst. Det här är den vägen du ska köra. Okej. Det är jättenära. Och där Och jag käkar måste vi. köra allt det här. Där käkar vi. Ja, vi ska äta här ikväll. Bra. Men det är lite så här... Ja. Jag borde ha gjort 2 kartor, för jag är lite halvosäker på vägen tillbaka om jag ska vara helt ärlig. Men det Men löser sig. jag tar den här. Ja, du får ta den. För annars kommer inte vi hitta Men någon. jag hittar, det löser sig. Okej. Men vi går och snackar med honom. Det är Alex som ska köra ditt spann. Ja. Vi åker tillsammans. Jajamensan, inga problem. Men hur får man igång dem? Hur svänger man? Hur styr man? Är det det understyrt och överstyrt? Eller vad är det? Ja, Kan man sladda? Går det sladda? Ja, det Jag är går. lovad sladda. Alltså. lätta på bromsen, sen är det full gas direkt. Det finns broms? Ja, det finns bara gas, full gas. Okej. Ja. Hur fort går det då? För fort. Hur fort är det då? Ja, du springer aldrig ikapp. Nej, det förstår jag. Men går det 30 eller vad går det? Ja, kör du många mil så är det kanske 15 km i timmen. Ja, Hur långt är det vi ska 80 idag? mil. Ska ni springa 1 mil ungefär nu? 1,5 mil eller Ja, någonting? 1,5 mil. Ja. Ska- Och hur långt kommer det ta?
Ja, ungefär 60 minuter ungefär. En timme? Ja. Och du har 6-7 mil va? 6-7 mil på vanlig väg. Och du får inte köra för fort? Nej, jag lovar att hålla. Vi har kamera med i bilen, så jag lovar att hålla hastigheten. Nej. Kanske, har ju faktiskt en bit enskild väg. Okay. Där tänker jag nog gasa. Ska vi börja på här alltså? Ja, vi börjar här. Ja. Och så drar ni, jag vet inte vad ni ska, men det blir bra. Gemensam start. Kommer han behöva teckna en extra livförsäkring? Ja, en stelkrampsspruta kanske. Men du måste berätta om de här hundarna helt enkelt. Ja, det är Alaskan Husky och de Alaskan Husky. är tränade för att gå 60 mil upp till 120 mil om man vill på tävling. Hur länge då? Ja, det kan väl ta 6-7 dygn då. 60 mil? Ja, Nej, det vill jag inte göra. det är långt. Du är inte riktigt klädd för att åka inte 60 mil! Nu är det kortare. Nu är det kortare. Men det går desto fortare istället. Men de verkar väldigt... Fan, jag är faktiskt lite avundsjuk på dig, Daniel. Ja, det här blir jätteläckert. Ja, det blir faktiskt coolt. De verkar så jävla på. Ja, De är liksom- alltid på. Så det... Du får inte stänga av dem. Nej, det går aldrig släppa för då blir det kvar på fjället. Men vad händer om jag nu ramlar? Vad Då händer blir då? du kvar. Vänta, om man ramlar av, vad fan händer då? Ja, då blir det kvar på fjället. Då får man ringa fjällräddning. Det ligger ju täckning här. Ja, Ja, jag har ingen täckning. Det kanske inte är helt genomtänkt. Jag har ingen täckning på telefonen i alla fall. Men kommer det tändstickor Om jag- och varma kläder så går det bra. Okej, men du, alltså, om jag ramlar av, sticker de hem då? Ja, det är kört. Men de har bra ledarhundar så att man kan De ge hittar dem hem. kommando. Så vi behöver inte oroa oss för hundarna. Nej, hundarna det är hittar fara. Vindarna. Men jag kommer inte hem. Jag har kartan med mig. Men när man vill få stopp säger man stanna och så bromsar man fast. Man Sen säger sätter- stanna. Ja, Förstår de vad du säger? Ja, Vilka kommandon kan de? de har... Navigera hem. Ja. Vänster då, det är ha. Ha! Höger är G. G. Så det är liksom det Vilket- engelska kommandon, det är internationellt. Om man tar hundar från Alaska, då kan de ha och G. Men var är de här födda någonstans? Ja, de är födda i min hundgård då, men Ja. de härstammar från Alaska och Okej. mycket hundar i Norge. Ha! J! Ja, G. Ha! J! Och när man stannar, då säger man stanna. Säg det inte samtidigt, för då blir de förvirrade. Det är slalom. Det är en sån här chikan. Ja, chikan. Vi kör ett par varv här först och sen drar ni och sen drar jag. Ja. Ja. 3 varv på banan och sen drar ni upp på fjället och jag drar ut på vägen, okej? Först till stugan! Sist till stugan är rutten fisk! Är ni beredda? Klara, färdiga, kör! Jävlar, han drog. Oh, jävlar. Ja, det går bra. Fy fan vad sjukt! Oj, oj shit, nu höll jag på att köra rakt fram i första kurvan. Det hade ju varit jävligt olämpligt. Man formar runt igen nu. Man lutar det inåt. Ja, fortsätt. Det är mjukt. Ja! Så ja, perfekt. En helt fantastisk liten leksak, om jag får säga vad jag tycker. Alla som har möjlighet, och det behöver inte vara en Bentley, det kan vara vad som helst. Köp en rolig bil, kör den, använd den och njut av livet. För så mycket roligare än så här kan man inte ha med kläderna på. Så enkelt är det bara. Var är de någonstans? Springa runt det så står kvar du. Ja. Oh, jävlar vad det fort går. Oh! Go, go, go! Ja, kom igen. Oh! Det är bra. Ja, det går fint. Ja. Det här är det jag älskar mest i livet, va? Ja. Måste du. Att springa. Vad G! G! Bra! Woohoo! Jag tror jag kommer ta hem det här. Jag känner det på mig. Det känns bra. Men de har väldigt mycket kortare väg att åka. Ska man vara klar över kanske. Ha! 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 Härligt! Ha! Bra! Wow! Jag är på väg att varva dem redan. Det här kommer gå bra alltså. Vatatatarati vatanen tralala. Vad är det för kött de äter? Oj, nu ska han börja. Det är skitstopp. Nu är skitstopp. Ja, det är härligt. Det ska man göra. det är skönt. Åh, Kör över. Bra. det är fint. Gärna vill du ta dem? Ja! Oh, yes.
Perfekt. Det här går bra det här. Och jävlar, de genar! Åh, vilka fulingar! Alrik fuskar! Mot kället! Ja. Ska du ta den här Kina? Och nu är det dags att lämna banan och köra ut på allmän väg. Mina damer och herrar. Ja, bra. Det här går fint här. Ja då. Jag tror vi vinner, ja. Tror du? Bara öppna ytor. Är det bajs där? Älgskit. Det här är fantastiskt för att alldeles för många människor går miste om så mycket roligt när de har en fantastisk bil. När de skulle kunna sitta i sin drömbil och åka runt och ha det skitroligt, så har de den istället i garaget med täcke över. Det är helt obegripligt. Bilarna är så bra. De går att använda så mycket mer än vad de används. Kläppen. Inte fan hette det Kläppen dit jag skulle. Jag tror jag vänder här. För nu känns det som att jag är ute och hojar. Kanske skulle ta fram navigatorn och då skulle man ju såklart veta vad stället man ska till heter. Tralalala. Kommer någon bil eller? Inte fan vet jag. Skitsamma. Short term memory. Ja, jag har ett short term memory problem för jag kommer för fan inte ihåg vad jag ska! Ingen stress. Gott om tid. Eller? Åh, jag får panik. Jag börjar faktiskt tröttna på riktigt. Vet du vad vi ska? Jag tror det är vänsterut. Vänsterut. Han har ju redan varit i den där jävla stugan. Johnny. Ja. Vi kör till stugan nu, kom igen. Det är vänster och sen är det... Ja, det är vänster, det är vänster. Vi har kört runt här i 2 timmar snart känns det som. Skolan nu. Höger. Höger, är du säker? Ja, höger. Är du säker på att det var höger? Jajamän. Är du säker? Ja, men för fan, kom igen, kör. Höger här. Jag tänker lite på Alrik alltså. Jag tror inte han är 100% bekväm med den där på den där hundsläden. Men fy fan vad roligt. Jag ångrar lite nu när jag inte vet vad jag ska att jag inte själv tog den där hundräket och lät han köra den här. Ja, ha! Åh, ja, kom igen! Jävlar! Stick i hundarna! Hur långt är fan? Helvete! Måste vi gå? Man kan inte stoppa dem heller, va? Man kan inte stoppa dem. Nej. Nej, det finns ingen att stoppa dem. Vad i helvete? Ja, så är det. Jag kan inte vinna allt här livet. Vad är det nu då? Kommer en bil. Vad fan är det Alrik? Det är för fan Alrik. Det måste vara dem. Det måste vara dem. Vad gör du gubbe? Är du ute på promenad? Jag blev ju avslängd. Vad säger du? Jag blev avslängd. Kom hit istället. Jag blev ju avslängd från... Har inte du varit vid stugan? Skämtar du? Jag har gått och letat med dig. Nej, jag tänkte att du var på en promenad. Så jag går på promenad. Har du varit ute och gått sen? Jag blev avslängd. Nej. Skitsamma, hoppa i. Wow. Du får hoppa. Hoppa. Ja. Det här var lite stört.
Ja, häng där du, det är lugnt. Tack Alrik, tack för god match. Tack för god match. Det var mysigt att gå faktiskt. Jag vet inte om det här är äventyr i våran grej. Eller Vi ska hålla oss till, så är det. vi ska hålla oss till våran lilla... Nej, det är idag. Vi ska göra... Ja, men det är bra. Men måste se nya saker. Det är det som livet går ut på. Se nya saker och göra saker man inte gjort förut. Men vi har haft en trevlig dag. Men Otroligt är du bra. helt jävla stelfrusen du såklart? Ja, lite så här. Får hoppas att bastun är igång där uppe då. Vill du sätta något betyg på den här bilen? Betyg? Det vore väldigt mysigt. Någon vanlig förnuft och känsla-betyg? Lilla motorn. Check på den. Lilla motorn, det låter så... Bara 550 hästar. Det låter så... Ja, men den är lättare och det låter, tycker jag, mysigare än V12. Ja. V12 har ett lite mera hårt, den här är mustigare i tonen. Jag skulle nog inte... Det skulle nog inte... Hittade jag rätt bil bara så skulle jag nog skita om det var 12 eller 8. Ja, Det skulle inte vara viktigt för mig. Det är inte viktigt, men om jag får välja så skulle jag ta 8. Vi kan vara så här snälla och ge en 5 här. Nej, men nu ger du en betyg. Det här betyget är inte ett vanligt förnuftbetyg. Okay, det här är förnuftbetyg. Sportbil på vintern. Förnuftbetyg. Ja, det är livsbejakande med sportbilar på vintern. Ja. Då ger jag en 8. Vad för en 10 då? Om du ska ha ännu mer förnuft så skulle jag nog tro att en 9/11 är enklare att leva med. Lite mindre, lite nättare, lite... Alltså, om det ska vara lite så här... Ja, okej. Men alltså det är super. Ja. För känslobetyg, vinterbil, året runt sportbil och mitt andra betyg blir en 10. Jag älskar den här bilen. Så enkelt är det bara. Ja, men fick jag... Alltså, det känns att det är kvalitet. Det känns att du sitter i någonting som fan kostar flis. Ja, det gör det. Den är fantastiskt vacker. Man blir glad när man ser den. Man blir glad när man ser den. Alla detaljerna blir man glad. Ja, man kommer vara glad varenda morgon när man kliver ut till den. Du känner dig lite märkvärdig och fin när du sitter och åker runt i den. Den går som fan. Ja, det gör den. Så för mig, som är liksom lite grann, jag gillar ju Bentley, så kan det inte bli något annat. Har du sagt det? Jag har sagt det förut tror jag. Så kan det inte bli något annat än en 10. Nej, men då så. Vi tar en sån här. Vi tar varsin. Ja. Ska vi göra det? Ja, vi tar varsin. Ja. Jag tycker att vi fortsätter våran tripp en liten stund till. Ja, det är långresa där. Jag ska bara... kan inte slå på lite mysig musik? Ska vi... Ja, det skulle jag kunna göra. Så lämnar vi med lite bra feeling här. Ja. Och med rådet, använd era bilar. Använd era fina bestick. Drick det dyra vinet. Och nu, folk som... Njut av din livskamrat så mycket du kan. För att vi är inte garanterade morgondagen. Ingenting garanterat. Så men folk som om man inte har råd att köpa det man verkligen drömmer om då måste man ju leva... Men där gjorde jag ett jättefint slutord och så började du snacka om någon jävla... Det där var ju värsta fade-out-slutorden. Ja. Och så började du prata om att inte ha råd. Ja, det finns folk som blir upprörda och tänker jag har inte råd med en Bentley. Nej, inte jag heller kanske. Men njut av det du har råd med. Just. Ja. Du har råd att använda dina fina bestick. Ja. Du har råd att njuta av livet. Exakt. För det handlar inte om pengar. Nej, det gör ju inte det. Nej. Det handlar om att fånga dagen. Ingen blir lycklig av pengar. Nej. Inte en enda jävel jag känner har blivit det. Nej.